Ja, här pågår det förberedelser ute för julmarknaden och bygdegården. Går det bra här med förberedelserna? Härligt! Vad heter det som du representerar? Det är Majas pärlor. Härligt! Tittar på nästa här. Jag filmar lite grann här som lite förberedelse inför. Vad är det du representerar? Vad heter det? Ylisar Yvonne Lundin, trevligt. Hej, jag filmar lite grann här för att lägga ut snart. Ja, vad kul. Tänkte jag, vad representerar du här på? Jag kommer från Gardenly och jag bor här på ön på Norra Tynninge och har en webbutik i vanliga fall. Trevligt. Och framförallt säljer jag julgranar på nätet. Jätte. Med fri hemleverans. Fri hemleverans också. Det får man suveränt. Missa. Tack. Hej. Hej, hej. Filma lite grann här. Jaha, ja. Kjell och Kerstin Wahlgren säljer aloe vera produkter. Trevligt. Ja. Och här har vi några som ställer ut också på julmarknaden. Yes. Vad är det ni representerar? Vi representerar syr och sånt. Afrikaproduktion. Syr och sånt. Ja. Trevligt. Bullarna är levererade och klara. Får vi runt lite här borta och tittar. Förberedelse på gång. Här är lite mer förberedelse. Hejsan, vad representerar du? Jag representerar mig och jag säljer granola och olika marmelader, fröbröd och örtte. Allt egengjort och egenplockat. Perfekt, trevligt. Tackar. Jag filmar lite grann här. Vad representerar du för någonting? Jag säljer till min klassresa. Till klassresan? Klassresan. Lite saker som klassen har tänkt. Jättebra. Ja. Så här kan ni komma och handla lite grann. Ja. Till klassresan. Tack. Och här också. Och här också. Klassresan. Ännu mer till klassresan. Ja, perfekt. Jättefina ljus. Då hoppas vi att det kommer hem. Många. Trevligt. Tack så mycket.